allihopa och välkomna till ytterligare en video med mig, Lukas Gummesson. Vi har Wikileaks att spela igen. Vi vann ju faktiskt vår första match i Elsvenskan igår. Och det var skönt, jag vann de två första, som vann Elvis den tredje för oss i AIK. Vilket var otroligt skönt, då kommer vi få möta Malmö nästa vecka. Och vi kommer prata mycket mer om det här i min och Jimmys podcast som vi har, Hörnan. Vi ska spela ett avsnitt direkt efter att jag spelar in den här videon. Så jag tycker ni ska gå in och följa den, den finns i beskrivningen av podcasten. Annars så behöver ni bara söka på Hörnan på Spotify, iTunes eller Acast. Vi snackar bara FIFA i den här podcasten, så att gå in där och följ den och lyssna. Och sen vad vi har hoppat in i den här videon, jag tycker vi ska lämna en like på den här videon. Kan vi säga 700 likes, 700 likes på den här videon, det hade varit helt jäkla underbart. Det är ändå fredag, vad fan. Äntligen så får vi spela med vårt normala jäkla lag. Det har ju varit restrictions i Allsvenskan, vilket, ja, det har varit fine kan man ju säga. Men oavsett vad, vi hoppar in i Foot Champions och ska spela vår första match här nu. Vi hoppas att vi kan möta en riktig liten mamacita som quittar efter 1-0 efter 2,5 minuter. Det hade ju varit någonting, jajamän. Det där femstjärnig latens, jajamensan. Jag behöver för fan raka mig. Man vill inte se ut som flamman direkt liksom. Vi möter nog jäkla italienare, det betyder ju dålig connection. Han är ingen vidare lag, nej nej. Men vi hoppar in i den här matchen och ser om vi kan avgöra den här lite snabbt här nu. Det hade ju varit helt underbart. Han har ju lite annat att oroa sig för i dessa tider som sagt. Kevin De Bruyne mot er, det är en riktig liten papito det. Kolla på Ronaldo, nej jag vinner inte den alltså. Fan, jag trodde jag skulle göra den. Ja men nästan, vakna nu. Hur är ditt förhållande till kvinnor? Ja men om vi ska ta och foka lite här nu då. Vi ska ändå vinna den här matchen liksom. Spelat en hel del på senare tiden då för att träna i Elsvenskan. Och det betyder att vi kommer släppa in 1-0 här nu såklart. Det går inte att ta bolljäveln, så jag. Nej men att ha två löp i djupet samtidigt, det är tydligen lite för komplicerat för mina lirare. Ernie! Vad är det där för jävla skott? Han måste skämta. Tomori! Nej. Tomori, nu skärper vi oss. Åh, vad jag älskar att möta sådana här killar. Det är nästan som att man bara vill gå upp i lagpress, jag orkar inte mer än skiten. Ska vi hålla lite possession då kanske? Vi fick ju ett läge med Ernie där. Jag hittar ni upplever man ner, han löper ju så jävla korkat. Men han kommer fan ändå igenom och så är det. Tryck på skottknappen och så är det för sent och så skjuter vi utanför. Ja. Han räddar fan det. Så är det Bruyne. Kan vi få lite löp in i box nu då? David Villa, han måste skämta. Hur kan han vinna bollen? Ja, så där gör man mål va? Ernie, jajamensan. Den här killen är säkert inte supporter så det svider extra. Kolla på Kevin De Bruyne. Han är inte offside för fan. Han var fan offside. Nomman är blind. Han måste skämta. Åh, den där passningen visar bara hur mycket fel det är med FIFA alltså. Och så löper vi. Jajamensan. Jajamensan. 2-0. Igolasso. Igolasso. Och det är ni som gör det. Och vi har 1-0. Jajamensan. Jag måste säga att jag är lite besviken på det här. På det här soundtracket i år, alltså FIFA-soundtrack blir bara sämre och sämre. I och för sig så är det som ett bra vin, alltså soundtracket blir bättre efter ett år eller två. Kolla på Stange här, Stange SK. Han har Davinson Sanchez. Inte med full kemi, han har ju ingen plan. Men ge det play till man. Finns det, kan vi inte bara gentleman's agreement? I en weekly utan Ben Yedder play till man. En weekly. Jag lovar, jag offrar min R9 och spelar med Abraham på topp om folk slutar använda Ben Yedder play till man. Kan vi få lite löp i djupled? Kolla på Mané. Nej, ahe. Jo, han hinner fan den, för han är så jävla snabb. Ja, men hallå. Då är ingen plan. Ernie. Ernie. Jag skjuter fel hörn. Tror han skulle flytta målvakten. Folk gör inte det på den här nivån tydligen. Det var ju så i Elsvenskan. Man blir så här chockad när folk helt plötsligt flyttar målvakten. Man bara, vad fan håller du på med då? Och Mané! Golazo! Vi vinner den bollen, jajamän! Nej men om vi passar bollen så hade ju det varit helt jävla fantastiskt. Så jag kan få en rage skjuta av Stange, Mr. Stange! Har vi RQ? Och vad själva fan att han ville spela vidare? En Mbappe? Nej, det blir ingenting för dig en Mbappe. Varför missar man alltid mål när man har öppet mål? Vad mer ska man göra liksom? FIFA 20 har ju ingen plan. Hallå! Jag blir dubbelmackad värre än en, ja. Ni vet själva. Så är jag. Kolla Aouar. Han är helt värdelös för fan. Han har inte en chans. Han har ingen plan. Jaha. Det här är inte jag en plan. Det där är så efterblivit att med Ronaldo bara löper offside där. Istället för att bara ta ett jävla båglöp. Hur svårt kan det vara? Jag har tränat 12-åringar som tar båglöp. Och så sticker vi. Ja, men blåser han offside där? Skämt! Där du med? Åh, R9! Ah, i!
Det räcker ju att bara gå ut lite med mål. Vad fan spelar det för honom? När Kevin De Bruyne bara rakar i returen. Han kommer som en jäkla 0,1 mm rakar och bara smack in med bollen. Aldrig i livet. Jaha, vad var det där för jävla utspark då? Ah, han håller den i spel, man taggar. Så efterblivna löp av forwards i det här spelet alltså. Han måste skämta. Ja, hallå. Ska jag behöva gå igenom det här igen? Jag får inget sommar-EM. Det blir ingen allsvenska. Och jag behöver släppa in dem. Hur mycket ska man behöva tåla egentligen? Kolla på den här jävla skiten. Jag springer upp i mina ytterbackar bara genom dem ytan. Det är helt underbart. Jag tänker ju så här, fan Lukas, står du i passningsvägen, då borde du kunna bryta passningen. FIFA 20, hold my beer. Straff! Det måste vara rött också, för fan. Såja, titta där, vi bara lägger den åt sidan så är det inga problem. Och så har vi tredje, jajamän, ja. Neymar! Spring! Hä, bli tacklad. Var det det jag sa? Sa jag verkligen det? Sa jag, bli tacklad? Han är ingen block. Fan vad skönt jag, Alexander Arnold, istället för den jävla Wan-Bissaka där ute i jävla träben. Fan, tänk, det är inte alla lag som kan ha en Reece James där alltså. Jag vet inte hur han hittar den offsiden, men det är ju uppenbarligen korrupt. Hur mycket ska man behöva tåla? Det finns inte en chans att han menar att slå den passningen. Nu tycker han bara, åh jag missar den där, nu kan jag inte komma, nu, det var min chans att komma tillbaka till matchen. Nej, det skulle ha stått 7-6 just nu. Du måste skämta! Vad fan var det där? På tal om hur mycket ska man behöva tåla? Titta på skiten! Vad fan är det som håller på att hända? Alltså, vad är det där? Är jag den enda som tycker det här är helt galet? Allvarligt talat! En jävla parodi i det här spelet. Alltså allvarligt talat! Ska man behöva ta det här matchen seriöst? Det var inte dit jag siktade, men det blir jättebra. Men snälla någon, han går ju rätt in i det. Ja, när jag vill mål går las och hejdå, ja. Kolla, när jag bryter bollen, då blir det sådär, men det blir bra ändå. Men hallå! Förflytta bollen efter skottfinten! Jaha, skyllet stod framför mig, precis där passningen slår, så backa. Ja, men slå passningen rätt igenom mig då. Som om mina spelare är en jävla spöken. Du måste skämta. Ja, men titta här, ni. Det är inga problem. 5-2, jajamän. Nej, men allvarligt! Det här jävla spelet alltså! Jag får ju panik! Det är fan bland det värsta jag varit med om. Det känns liksom som handikapp i den här matchen. Klart det är handikapp, Luke. Finns ju ingen annan rimlig förklaring till att jag skulle släppa in mål. Men allvarligt! Ja, det blir fan mål ändå alltså. Ja, men hörru du, Lodi. Jag garvar ju varje gång, jag vet inte hur det är ert vokabulär. Men Lodi för mig, en Lodis, det är ju en luffare. Mm, ja, han spelar lagpress, ja. Det är så skillat. Luffa jäveln. Ja, stolpen såklart. Och så rätt i målvakten, jajamän. Kliver upp med två defensiva mittfältare rätt på kamen, händer ingenting. En bollroll, och så ska passningen gå förbi, ja. Det är så det funkar. Ja, springa rätt in i mig, men eftersom man har in L-et så är det tillåtet att springa rätt in i mig. Absolut! Ja, men nu måste du skämta. Ja, hej då Pogba. Ja, men... Och så får Pogba den bollen med full täckning. Av alla jävlar. Det är klart man blir salt i, något sånt här händer. Och så... Pangar in den där, jajamän, jag vill bara ha ett pressat skott bara för att förnedra det. And that completes a wonderful hattrick. Men spela bolljäveln! Som släpp kontroll, underbart, det är kul där. Ja, jag sätter en till då, så ja. Ja, då har vi vunnit den där matchen, det blev 8-3 till slut, jajamän. Och vi hoppar in i den tredje matchen. Förhoppningsvis är den lite mer jäkla rimlig. Fan, mina truppkonditioner börjar ta slut. Jag har inte köpt ett enda truppkonditionskort på hela året. Känns inte som att det är överdrivet långt kvar dock med allting. Fan, Team of the Season om 2 månader. Slippy Cinnamon! Här ja, här kommer han med en Fred. Ja. Jag kommer ihåg när jag förra året förlorade mot Fred som mittback. Jag har aldrig skämt så mycket i hela mitt liv tror jag. Jag tror jag till och med tog 29 den helgen. Ja, let's go! Let's go, tredje matchen i Weekend League, redan tröttnat. Rivals är ändå lite kul, för där behöver man ju svettas lite. Weekend League början, den är ju sådär. Ja, vi springer väl vidare då. Skjuter rätt på. Ja, det är så vi rullar. Ja men det börjar ju... Det där var ju några intressanta passningar i sträck där. Aha! Han bär bara rätt in i folk. Sticker vi runt då? Sticker vi runt? Så ja. Ja men hallå, det är rött för fan. Ska vi dra in den här frisparken här nu eller? Ska vi dra in den med Dubre? Nej, det är för svag!
Ja, vi springer rätt in i honom. Och det spelar in, oh jävlar i helvete vilket avslut. Ja, det har ingen större chans på. Springer rätt in i folk, det är så det funkar. Ja, vi springer längs kanten, vi bara springer och löper och springer. Och det är allt jag får göra hela tiden, bara springa, springa, springa. Ska spela Battlefield eller någonting när man bara kan sitta i ett hörn. Ja, men titta där, ja. Ja, men vad ska man passa den till då? Kolla så intelligenta löp min Neymar tar här just nu. Jävlar i mig alltså. Ja, men vi springer väl och skjuter. 3-0, jajamensan. Ja du, Mr. Slipper Cinnamon, du vill verkligen att jag ska lägga en halvtimme på att vinna 8-0 mot dig, va? Jävlar, ska du få se på det här. De Bruyne! Ja, vilket jävla skott, va? När man försöker lägga ett skott i bort, då går det ingen vidare. Det är ingen plan. Det här är inget kul, jag orkar inte vinna såna här matcher. Jag har typ hållit på att somna hela den här matchen. Jag sitter helt utan energi efter den här matchen. Det är så jävla tråkigt att lira det där. Men vi vinner i alla fall 5-0. Jag får tacka er för att ni har kollat på den här videon. Glöm inte att ge en like och subscribe till min kanal för mycket mer sånt här framtiden. 7-0 Alex har vi. Ciao!